Hejsan! Nu är jag ute och promenerar i Storvik och det är dags för en ny leda. På väg mot Hammarby och ska träffa Harry och Henrik. Då tar man ju bussen. Massa trafik här i Storvik. Vad händer annars då? Det händer inte så jävla mycket idag. Det är ganska lugnt. Hon går och letar Pokémons. Eller hur? Ja. Men det blåser. Nu har det gått några timmar sedan jag åkte ifrån Harry och Henrik. Harry som ju är min och Marias son. Henrik som är min bror där Harry får bo eftersom vi klarade inte riktigt av det där med barn. Märkte vi ungefär ett år efter att vi hade fått Harry att nej, det funkar inte så bra. Så då får han bo där och vi bor här och vi träffar han ungefär en gång varannan vecka. Så är det med den saken och nu har jag berättat om det här i vloggen också. Just nu så är det mitt i natten. Klockan snart 12:30 och ja, jag börjar känna att det är väl dags att sova snart. Men imorgon kommer en ny veda.